Vi var ett band i första hand och vi ville spela vår musik i första hand. Men absolut skulle jag säga att vi var politiska. Man kom från en tradition med liksom den varit aktiva för, ja, under Vietnamkriget då, som gammal anarkist och Chilekommitté och allt sånt där. Så kan man ju, det kändes där ganska naturligt då, och visa vår, att vi kunde påverka eller visa på att vi inte bara ett band som ställer oss på scenen och spelar våra låtar, utan vi kan också visa att vi tar ställning. Det är svenska rockartister som samlat sig till en manifestation mot apartheid och rasism i Sydafrika. Och intäkterna går till den sydafrikanska befrielseorganisationen ANC. Vi har stött ANC i många år, i över 20 år. Och vi fortsätter stödet. Frige Nelson Mandela, upphäv undantagstillståndet, avskaffa apartheid, ge frihet åt Afrika. Tack så mycket. På garderobedøren, og der står en i livvakta til Palme, og han bare tar meg brått ut, og der står Palme og spør om han kan få si noen ord før imperiet går på. Jeg er bare helt starstruck.